måste, det känns som jag har snor. Det var så jävla kul dock om du skrattar och bara, som du gjorde för Jocke och Jonas bröllop. Okej, vi kör ett val. Varför gör vi så? Jävla youtuber bara. Idag ska vi reagera på. Du sa inte hej. Nej, hej, men jag trodde att idag är vår dag. Du trodde att jag bara tänkte. Ja, jag trodde det räckte, men nej, okej. Vänta, jag måste bara kolla mitt ögonbryn för det fuckade ur inte. Hej, men jag kärar små ögonbryn. Hej, känner ögonbryn. Jag och Tova har spelat in en serie på VF. Free, kan du ta om det där för jag ser helt rågad ut. Vi har spelat in en serie på VF Free som heter Tova och Bente Summer of 17. Hej allihopa, det är jag som är Tove Elgesson, jag är 18 år och är en youtuber! Kyss så länge! Jag är Bente Schramm och jag är 23 år gammal och jag är också från YouTube. Oh, yeah! Oh, vad gör jag? Det är nämligen så här, vi ska göra världens sjukaste grej tillsammans. Vi ska till USA! Och det ska bli så jävla sjukt. Ja, det kommer bli skitsjukt. Det var första resan tillsammans. Ja. Det kommer bli ett minne för livet liksom. Det är liksom på andra sidan jorden. Man, så här, man vaknar och inser bara, jag ska, att det är andra sidan fucking jorden. Ja, och andas en annan. Från det här liksom kalla jävla fislandet. Ja, och alla fuckboys, alla människor och allting. Vi kommer ha det så jävla skönt. Ja, verkligen. Leva livet liksom. Hur känns det med engelskan då? Det känns inte bra, jag kan inte engelska alls faktiskt. You gotta save my ass, okay? I'm saving your ass. Yes, thank you. Och vi kommer göra som så här att ena dagen så är det jag som bestämmer aktiviteter och andra dagen är det Bente, så att vi har varannan dag. Så det ska bli kul att se vad Bente har valt och vad jag har valt. Nu kör vi! Kan du inte snogla mig för fan? Vi åkte till USA och utforskade USA helt enkelt tillsammans med ett tv-team. Mm. Och det var vår första resa tillsammans. Sprutade du ut snor nu? Tror du inte jag såg det? Jag bara... Ha den hängande så här. Nej, okej, okay, men skärpning nu då. Idag är det vår dag. Ja, idag är det vår dag. Som alltid. Det roliga var, alltså anledningen till varför vi gjorde så var för att i varje avsnitt i början så skulle vi alltid, det skulle vara som att vi hade bestämt alla attraktioner, eller allting vi skulle göra varje dag. Och varannan dag var min dag och varannan dag var Tovas dag. Och sen sista dagen var vår dag! Idag är det vår dag! Sen dess har vi haft som typ internskämt att idag är min dag, fast det är typ en skitdag. Ja, verkligen. Så det här är 5 år sedan. Nej, 4 år. Men fan, hur dum huvudet? Nej, det är 4 år sedan. 4 år sedan? Ja. Jävlar. Det är faktiskt sjukt att det är 4 fucking år sedan. Det har hänt mycket. Ja. Både yttre och inre, ja, sen vi spelade in detta. Vi ska se ett avsnitt i alla fall som jag. Som vi är väldigt obekväma för. Det här har vi inte kollat på skitlänge. Alltså jag tror inte vi har kollat. Men jag tror ärligt talat inte jag har sett hela serien. Alltså, nej, nej, du klarar inte av att se det här. Du vill inte ens se det här avsnittet, för du har inte ens fucking sett det här avsnittet. Nej, för det är någonting med när andra filmar mig. Alltså när är, jag har inte sett 100% vaken heller. Nej. Alltså ingenting som jag har varit med i som andra, som jag inte filmar själv. Jag bara, nej, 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 nej. Men man blir obekväm för då har du inte redigerat själv, du har inte kontrollerat det själv. Exakt, så det är samma sak när andra tar bilder på mig. Ja. Jag blir fulare när andra tar bilder på mig än jag själv. Ful. Jag skojar. Jag fan. Så i det här avsnittet så ska vi öva på skådespel. Alltså det här är så fucking cringe. Alltså jag tror inte ni förstår hur dåligt. Eller jag mådde i alla fall jävligt dåligt under det här. För men hur tror du jag mådde under det här? Jo, jo, men det var ändå en dröm för dig att bli skådespelare. Det var att vi hade det här avsnittet. Det var det som var lite grejen typ att säga bara, ah, men jag minns inte att jag tog upp på mötet bara, jag skulle göra vilja skådespela i USA, va? Jo, för att du vill bli en Hollywoodfan. Skitsamma, vi bara sätter på den. Okej. Okay. Oh my god, jag tror inte du förstår hur stor den här kommer vara efter den här videon. Det är ingen fläck nu alltså. Va? Nej. Vänta, här är det här hotellet. Ja. Ingen bryr sig om vårt hotell. Här är hotellet vi bodde på. Sightseeing! Ja, vi var alltså i Los Angeles, om ni inte förstod det. Så var vi i Los Angeles.
Och sen så var vi även i Las Vegas. Men vi ska även reagera på några avsnitt på hennes kanal också. Och då är vi i Las Vegas i de avsnitten. Så titta på hennes kanal. Ska jag se den här YouTube-kompisar? Ska jag säga som Anderson och mina bara, jag kan se i beskrivningen på den här att inte alla prenumererar. Nej, om du är en sån YouTuber så säger upp kontaktskåpen. Ska vi öppna julklappar nu? Nu kör vi. Okej, så idag är det min tur att du tvingade i mig mer mat än vad jag pallade igår. Så tänkte vi göra något som jag vill idag. Okej. Och eftersom att jag brinner för det här med skådespeleri och grejer, så tänkte jag att vi skulle gå på casting. Okay. Hos någon som är, alltså någon riktig såhär proffsig castare. Okej. Okay. Så ska vi börja. Men säg okej en gång till! Men snälla, kan vi snacka om mitt typ platina hår? Gillar hon ser ut som Maria Montazami? Jag tänkte säga det också, jag ser ut som en korsning av Maria Montazami och Gunilla Persson. Ja, du är så jävla lik Gunilla Persson. Men alltså de här introna är så ställa för vi var så obekväma och det var verkligen såhär, nej men du skulle säga att det är din då. Men så alltså, jag bara, okej. Okay. Jag orkar inte att jag har på mig dritt säck. Nej, jag vet, det är en jävla skam. Det är en jävla skamfan alltså. Det var ju så här också att jag hade ju precis gjort slut typ med norsken då också. Så det var, ja. Men, aha, träffade du den andra knullkillen efteråt? Knullkillen? Men han ja, men det var ju lite sträven drittsäck. Ja, exakt. Det var så jävla tjej här. Gör. Men sluta lagga! Ja. Tom Cruise. Alltså jag. Ja, du var ja, men jag hade spraytat mig innan. Ja. Alltså jag är ju inte så här jätteredo för de här klippen när jag bara. Du bara såhär. Så jag bara. Berti. Du borde stå Berti där. Ja, det borde jag fan göra. Det borde stå Berti där. Men bakom tatuerar in det också. Men det har ju fan gjort! Ja, varför inte vi var där? Ja, varför inte Eminem där? Ja, just det. Det var ju så ut. För varken Beyoncé eller Eminem hade en egen stjärna på Walk of Fame. Det är faktiskt jävligt skit. Men Destiny Child fanns, det vet vi inte. Vad skillnad är det? Ja, det är spelaren som är så. Så, nu är vi här och nu ska vi alldeles strax in till en kille som är någon slags teaterlärare. Och han ska lära oss lite tips. Fy fan vad tråkigt detta är. Det här är inte riktigt min grej, men det ska bli intressant att se vad som händer. Intressant? Vad fan gjorde du med ditt ben? Jag gick väl över något. Vänta, Tova. Tova, my signature on Derek. Derek. Fy fan, Derek måste vara det mest amerikanska namnet någonsin. I'm Derek! Mamma, det är klart som fan att träffa en jävla Derek. Ja, det är fan sant. You guys ready to do some improv? Yeah. Yes. Let's do it. Look this way. Nice. Yeah. Varför fake jag vet att vi är taggade? Vi bara, kul! Alla bara skit. Doing some improv games. Is that cool? Nej, det är inte alls okej. Like some easy improv games? Cool. Jag hade fan inte osminkat det här avsnittet. Nej, det är ett annat avsnitt där du vaknar 10 minuter innan. Ska vi spela in det? That's it. Perfect, right? Can you throw the knife? Oh, no. Good catch. There you go. Okay, all right. Den där knivövningen var väl lite cringe, det var lite svårt att utföra den för jag kände mig bara så jävla cringe liksom. Hur fan ska jag kunna låtsas så att jag fångar en kniv liksom, det går inte. Det var verkligen såhär, ordet cringe kom fram då. Ja precis. Även om hon kanske tyckte det var jävligt jobbigt, jag visste ju innan att hon tyckte det var jobbigt. Hon vet, alltså hon kan ju inte riktigt bara slå över till någon annan karaktär eller tänka sig bort ur sig själv. Stör du skit med henne? Typ alltså. Jag tycker hon var jättebra för henne, alltså duktig som fan. Tobbe! Man märker att jag är så ovan vid synkar för jag står och bara... Jag var jätte... Men det var din första serie. Jag hade ju spelat in 2 stycken innan den här, så jag var lite mer van vid synkar. Jätteobekväm bara, alltså överhuvudtaget att spela in en sån här grej. Tuva, this is your store. And then you're gonna come in and you're gonna buy or return something from that store. Nothing super... Men måste de ha världens saxofonmusik som att inte hör vad han säger? Vad är det sign för musik? Alltså, vad? Do you have any, like, bird seeds? Yeah, I have this one. It's very cute. What do they taste like? It tastes like chicken nuggets. Alltså, min engelska kan ju ta och stoppa upp sig i min egen lov. Fy fan, om man säger att jag mår dåligt, alltså. Can we do it, like, really angry? Angry, okay? Don't hurt me. Jag kan vara på själv, men jag är. All right, and go.
You guys have bird seeds? Yeah, what did you go? What the fuck? She was bird seeds? You take a fucking chicken nugget! I guess so! Jag minns inte detta. På gud, jag minns inte detta alls. Det här är jätteobehagligt. Det är som att jag har varit full när vi spelade in det här. Jag minns inte det här. Minns du det? Snälla någon. Hur skriker vi inte så arga? Det här är det. Ja, men det är som vanligt. Det enda vi gjorde på den tiden var att skrika hela tiden. Det är inte konstigt. Folk hatar oss. That was almost too easy. Let's do it. The same scene, but like dudes. Like how would dudes do? Yeah, exactly. Oh, nej! Vad fan sjunker du? You guys have bird seeds? Cool. Cute bird seeds, yeah, I guess. Okay, so, like, what do they taste like? It tastes like, chicken nuggets. It was too easy. How do you guys like? Okay. Jag försökte lätt få oss att snubba hela tiden. Alltså jag försökte verkligen mitt bästa och jag är ändå chockad att det stannade kvar för att vid ett tillfälle kände bara jag vill gråta och vill gå härifrån, men jag gjorde inte det. Så det är bra. What you don't want to be is this guy. If you give me this part, I will work so hard. Don't come off desperate. That just never works. Instead, you come in and you just go, this is who I am. You like it? Or don't, doesn't really matter. Because the two of you have chemistry that you can't fake. That ew. No trouble with casting and all. Det här var ju som en liten uppvärmning typ. Vad fan var det för jag smack? Thank you. Alltså jag ska bing ut i hela den här serien och jag bara nej. Men jag är så avslappnad i mitt ansikte, jag försöker ju aldrig vara snygg. Vad skulle du inte vara typ såhär? Vad skulle du göra istället? Jag vet inte. Ja, jag är kvar. Jag vill bli en lastbilschaufför. Jag ursäkta mig! Vad jag inte trodde på den! Jaha! Jag bara Men vad, jag tror verkligen du skulle kunna vara det dock. Det tror inte jag. Varför jag kunde inte köra min egen flyttbil och den var så här liten. Ja, men det är ju någonting man måste lära sig. Det är ju verkligen inte bara att köra lastbil. Ja, men du trodde inte på mig så att jag tror inte på dina bullshit ord nu heller. Okej. Okay. Oh, but I'm a bit nervous, I don't know. But I intend to write the strongly worded letter. One star line. Do you understand me? I can't feel my body. Du har inlevelse så här. Det här är jobbigare för mig än att föda barn. Ja, det är alltid din referens nu till det. Jag försökte inte här. Jag var ju bara din stöd här för att du skulle prata med. Hello! Hi! Tova? Hi, Tova. Nice to meet you. Hi. Bente. Hello. Hello, are you Bente? Nice to meet you. Yeah. Great. So we're here to show you a scene from the Titanic. All right. And like, I'm the one who asked feedback from you because I'm mostly interested in this subject. Oj, jag tror bebisen har varit med. Acting and stuff. Yep. Nej, men Ian! Han vill också vara med. Varför har inte du sagt att mitt läppstift börjar korva sig? Va? Det har jag inte sett än. What the fuck? The fuck! Förlåt. Nu får du se här när mamma skämmer ut sig. Han har spytt innan han ens har sett det här. I feel you though. Okej, okay, Ian, är du med nu då? Är du med nu? Ja, tack till! Okej, nu då. Det här är the worst part of the house. Ja, verkligen, alltså det här... Drittsäck! Man bara, men alltså, ja. Jag vet inte, hon kände sig jäkla lugn och härlig typ. Minst tant liksom. Ja, hon fick mig inte alls att känna att jag var nervös eller stressad eller någonting. So, but I'm a bit nervous, I don't know. So, yeah. You ready? Yes, I think so. Alright, let's do it. It's getting quiet. Just three more minutes. It takes them a while. Lät som du har börjat trycka ut någon stor fet skit. It's a strongly worded letter to the White Star Line. Do you understand me? I can't feel my body. I'll do it again. And I think you can like... Jag bara, jag hade typ lite halv inlevelse för det kändes lite typ såhär, jag känner mig lite cringe.
No shit. Kan vara för att du är cringe. Cringe. Varför bitch picker du mig? You're gonna get never that. You're going to you're going to go on. You're gonna go make babies, watch them grow. You're gonna go and die an old lady. I love you, Jack. No. Oh, I'm ser, so don't cold. Do it. Don't do it. Don't say it. Don't do it. Don't freeze. Men gud, åh, jag kan inte skriva det. Nej, fy fan. Det var lite svårt att hålla sig för skratt när Bente höll på att säga, men sen jag försökte verkligen för att jag tror att du inte dog av skratt, det fattar inte jag. Du bara, hon tar inte mig seriöst, that's why. Vad du sa? Va? Ja, du sa det precis, så det var mitt fel att du inte klarade av skådespela. Fan, vilken bitch är jag? You're going to go on, you're going to make babies, and watch them grow. You're gonna die an old lady in a warm bed. Kommer du ihåg att vi såg Titanic typ två gånger på vägen dit? Just det. Det tog typ 13 timmar ju. Never let go of that promise. I promise. That was much more truthful. Did you feel that? I guess so. Yeah. That was much more truthful. Bertie. That was much better. Men Bertie! Vad var det så sa vi just sa? Hörde du inte, Bumpe? Nej, visst fan kan du ha. Jag är alldeles snäll mot henne, men ärligt talat, du är skitduktig. Tack, Martin. Menar du det? Ja, jag menar det. Men nu när jag ser det i efterhand så vet jag inte om jag... Titta på hur tjejer med honest. Han bara, det är min mamma, that's my mom! Bra på detta, då kan jag fan tänka mig att jobba för detta, alltså kämpa. Det tycker jag. Vad händer med den känslan, om jag får fråga? Vad tror du? Kan allt bara man vill och kämpa på? Nu ser du skratt! Nej, vad söt! Jag kommer börja gråta, han är så fucking söt! Nej! Nej, spola tillbaka, men spola tillbaka. Okej, innan vi visar den här delen så måste jag bara säga att vi var ju i Las Vegas när vi gjorde just den här sketchen. Och där var det 45 grader. Och vi... Nej, men den här sanden var så jävla varm och vi skulle leka död, eller jag skulle leka död på den här sanden, så jag fick bara... Men jag fick ju mentalt breakdown. Ja, jag tror bara jag gråta. För att det var så fucking varmt. Alltså, det är helt sjukt. Man bara, det är dina problem i livet. Det var så varmt. Jag började gråta, jag fick en panik. Ja, jag fick verkligen typ värmeslag och bara... Ja. Jag trodde jag skulle dö. In theaters this Christmas. Jag var tyst här för just bara nu. Och jag spottade. This road isn't big enough for both of us. Motherfucker. Nej. Leksakspistoler! Det där gick inte ens. Vi vågar inte ens sitta. Entertainment for your underage children. Nu är det igen, nu är det något för dig. Ja. Vad fan är det här då? Nej, vad fan, hon sitter i vår bil! Vad så här heter man för syn plötsligt? Vad är det här? Nej, men jag håller med! Vad är det för skit? Nej, men den här scenen är fan skitcool. Även om den var cringe. Ja, jävla GTA. Jävlar. Det var så jävla kul att ta tag i Schubert och bara kasta ut honom i bilen. I want my secret now. Okay. Oh my god. I see good people. Vad fan var det där? Det där kommer jag typ inte ens ihåg. Nej, där skämde vi oss ser det verkligen ut. Oh yeah! Yeah! Men det skulle stå Bertie, hallå! Det där var ju lite utanför vår komfortzon. Komfortzon! Men först! Alltid en dusch! Inte lukta dusch, då högt i kurs för det är bajsigt! Bajsigt! Senare men ändå samma dag, luktade blöjan inte bra. Och jävlar! Like om jag ska bli artist. Ja, skitbra! Tovars mitt. Och istället för såhär glassigt och så var bajsigt. Alltså det här bajsigt. Du måste alltid sjunga den när han vet att löja.